mina damer och herrar, kapten Häggqvist och hennes besättning hälsar er hjärtligt välkomna på denna SVT Flight Circus med destination så in i Norden. Vi beräknas landa om cirka en timme. Vi får be samtliga passagerare att intaga sina platser. Passagerare med godispåsar hänvisas till kabinens bakre del. Vi vill också göra er uppmärksamma på att hostning inte längre är tillåten. Om trycket i kabinen skulle sjunka är det lättast avhjälpt med följande rörelse. Ni lägger ena handflatan mot den andra och klappar till. Hårt upprepade gånger. Och när ni lättar på trycket hänvisas ni till nödutgångarna. Så snart de röda kameralamporna tänds är skratt och applåder tillåtna. Vi önskar er en trevlig resa. Carola, plats på scen. Plats på scen. Men, och mina skor. Åh. Timo, har du sett mina skor? Ännu inte. Åh, vad är skor? Mona, har du sett mina skor? Carola, plats på scen. Är det någon skor? Har du skor? Åh, vad är tygen? Får ni inte sett dem? Där har min skor. Jätteschysst. Stora kanske.
Ich bin so einsam so in ein Büsum er sehr schmo und es bleibt sehr viele einsame Stunden. Desütom bin ich blieb, aber nun hab ich in Schmieg eine deutsche Nackenmagazin gefunden. Da ist ein schön Modell, ganz naturell auf einem Fell. Hennes Name der Carola, der will ich frohla war ihr Quell. For ich habe Henne mitgetan und sagte Henne, ruft mich an, wenn ich sehr einsam war. Dann will ich frohla, Carola, komm hier zu meinem lieben Lola. Ich habe Wein und Gorgonzola, komm uns und kiss mich mit Carola. Du bist mein Bratwurst, Carola, komm hier zu meinem Little Hola. Ich habe Wein und Gorgonzola, komm bums und kiss mich mit Carola. Als sie hören, kann ich ja sprechen Deutsch und Sarsit bra. Wenn Carola oder lernt mich alle Gründe. Unter Varia Nagenbild steht ein Name, das macht mich wild. Oh, im Land soll das so, ich muss verdrungen. Es bocken und es locken und ich brülle Möhr aus die Bocken, wenn ich tanzen herum in Morgenrocke. Sie habe lange mystisch Haar, ich blüke fremde Flammenzahn, wenn es auch dann bleibt du schwein. Dann will ich Frola, Carola, komm hier zu meinem Christen Ola. Sie haben Wein und Gorgonzola, komm Bums und kiss mich Mums Carola. Mami, Mama, dann will ich Frola, Carola, komm hier zu meinem Frisola. Ich habe Wein und Gorgonzola, komm Bums und kiss mich Mums Carola. Hjälp mig med det.
Jag mår ångest. Hur går det? Ja, kolla på saxi. Saxi? Taxi? Saxi? Ja. Jag klickar inte klippa här. Nej. Men vad gör ni? Du är tjej så blir du helt okej. Kommer du klara av mig?
du är tjej så är det helt okej. Nagelklister. Ja, jag har här. Åh, oh, ska du kunna förlåna lite? Visst det. Ja, vad sa hon för något? Hon sa att man är försiktig och ska klister samman fingrarna här. Mm, tack ska du. De har klistrat ihop. Vad ska jag göra? Jag klistrar sig så vad ska hon göra? För vad ska hon göra? Men pass på. Hon sa att du skulle akta. Nagellacka. Kanske jag skulle hjälpa dig, Carola, då? Och bara hinner torka nu innan jag ska in och sjunga kavatina. Hur börjar nu? Jag glömde bort en helt tal. Jag kommer inte ihåg ett ord. Vad är manuset? Vad är det någonstans på scenen? Jag hör ingen gitarr. Hör. Och vänta. Hör din gitarr. Skönt, så börjar jag ju. I en sång spelar du fin. Men där är ju Timo. Varför börjar han inte? Ja just det, de måste flytta om kamerorna på scen för det här numret. Ja skönt, då kan jag ta lite lugnare. Ja, det är i en sång spelar du fin. Och din glädje som lever. Melodifestivalen. Ja, tänk, lite över ett år sedan bara. Ja, det är inte klokt. Här sitter man med en egen tv-show på Cirkus. För ett år sedan var det enmansshow hemma framför spegeln. Med allt det som hänt känns det som det vore minst 100 år. Jag tycker det ser drygt ut. Vad gammal. Ja, fast då får man körkort. Ja, det ska bli kul. Undrar vilken tidning som kommer göra serier på det. Det kan bli många avsnitt. Första avsnittet. Carola lägger in ettan. 15 avsnittet, Carola lägger in backen. 87 avsnittet, extra. Carolas bästa fickparkering. Oh, ja. Åh, torka nu snälla. Det är tjumas gång. Jag har kommit in i den värld som är din. Och nu delar musiken. Ska det här bli min värld? Tänk flera miljoner ser det här. Hoppas kompisarna gillar det också. Jag hör din gitarr i en sång spröd och fin och den glädje
låt oss dela musiken och fantasi. Thank you.
the whole wild world. In his hand, he's got the whole world. In his hand, he's got the whole wild world in his hand. One.
paus för ombuggning. Tegge, kan vi köra där 60-talspoppet dit nu istället? Ja. Har vi 5 minuter paus nu? Ja, det har vi. Ja, men då kan vi öva på det 60-talspoppet i gång, kan jag? Precis det alltså. Vad med den då? Min ledning. Ja, det var läckert. Okej. Okay. Musik! Oh! Hey. Locomotion, my little baby, please look at me.
på scen för final. Du finns i en drömvärld. Historia.